Då ska jag ta och visa dig hur du greppar och spelar ackordet E7 som är ett väldigt bra alternativ till E. Framförallt om du spelar i tonarten A, då har du ackorden A, D och E. Då kan du nästan alltid med fördel byta ut E till ett E7 för lite extra krydda. Och det är superlätt för dig eftersom du redan kan E, så är det ett enkelt byte till E7. Om vi utgår ifrån ackordet E, så släpper du bara bort ditt ringfinger så den fjärde D-strängen blir lös. Och så spelar vi in från alla strängar. Pekfingret är på G-strängens första band, långfingret på A-strängens andra band. Och så spelar vi upp alla strängar. Hör du skillnaden mellan E och E7? Det blir en liten bluesigare klang med E7. Och det är faktiskt lättare att ta än det vanliga E-ackordet. Eftersom du bara använder två fingrar istället för tre. E och E7. Och som jag sa i början så passar det väldigt bra att ha ett E7 när du spelar tonarten A. Då var ackorden A, D och E. Så vi kan ta och byta. Prova att byta mellan A och E7. A och E7. Tillbaka till A. Kan vi kolla hur fingrarna byter här. Pekfingret går till tredje strängens första band. Och sen så tar vi bort ringfingret. Och så hoppar vi upp två strängar här med långfingret, va? Till femte strängens andra band. Spela på alla strängar. Byter tillbaks till A som var från femte strängen. Och så byter vi till E7. A. E7. En sista gång. A. Och E7. Visst låter det bra? Ska vi ta och prova att byta mellan D och E7 eftersom det är också ett väldigt vanligt byte. Ska vi byta till E7, tänker vi bort ringfingret, pekfingret glider ner till första band på samma sträng, på samma tredje strängen. Och sen flyttar vi långfingret till femte strängen, andra band. Då. Spela från alla strängar. Tillbaka till D. Bort med ringfingret. Glid till första band. Och upp med långfingret. Femte strängen. Andra band. Där har vi E7. Tillbaka till D. Och E7. Snabbare, D och E7. Och D och E7. Sist sådär, nu har du koll på E7-ackordet också. Ett mycket bra och användbart ackord.